Den 2 januari år 1878 föddes en tös som fick heta Alma. Flickebarnet växte upp i ett litet torp i Surteby Kattunga, nuvarande Björketorp. Almas mamma Inger insjuknade och dog när Alma bara var några år gammal. Alma bodde kvar i Björketorp under skoltiden, men när hon var 14 år började ett nytt kapitel i hennes liv. På den tiden räknades den som fyllde 14 år som vuxen och då fick man börja försörja sig själv. Alma flyttade då in till sina mostrar på gården Karingens i Spannarp. Det var en utbyggd stuga, skiftesverk och halmtak, belägen i en liten naturlig sänka nära en bäck. Intill vägen fanns en liten smedja och plats för några djur. Den lilla gården var byggd tidigt på 1800-talet på en allmänning, men friköpt. Här bodde moster Johanna Lovisa och hennes make Johannes Svensson. Här bodde även Almas moster Anna Severina Karlsdotter. Men båda mostrarna var gamla. De behövde hjälp och det fick de av Alma. Hon bar in ved och vatten. Hon lärde sig laga mat på den öppna spisen. Hon gjorde dagsverken hos grannarna. Och på kvällarna lagades kläder och andra sysslor i stearinljusets sken. Det kanske låter som ett tråkigt liv, men även om det suckades och stånkades så fanns det även glada stunder med prat och skratt. Alma blev kvar i Karingens. Kanske för att hon fann något som hon älskade mer än något annat. I stora rummet stod den. En otymplig möbel utan ryggstöd. Där tog Alma plats på varje ledig stund. Och där trampade hon och vävde fram färgglada skapelser som det snart spreds rykten om. En dag kom besökare som rest hela vägen från Varberg för att göra en beställning. De lämnade ifrån sig gamla kläder och annat tyg till Alma. Med flinka fingrar rev hon alltid tunna trasor som hon nystade och vävde till uppskattade mattor. När Alma var strax över 30 år ärvde hon Karingens av sina släktingar. Vävningen förblev Almas stora kärlek i livet och hon skaffade sig aldrig någon make och fick aldrig några egna barn. Däremot var hon förtjust i barn och barnen i granngårdarna tyckte mycket om Alma som var snäll och generös. De fick hjälp henne att varpa garn eller göra enklare sysslor och Alma köpte ofta små presenter till barnen. Vid jul brukade Alma tända en ljuskrona och i glittret av alla ljusen bjöd hon på teaterkonfekt. På nyårsdagen, i samband med hennes egen födelsedag, så bjöd hon in alla grannar på kalas. En festlighet som alla såg fram emot, både stora som små. 1936 fick Alma sin första järnspis. Fram till dess hade hon lagat all mat på den öppna spisen. Och elektricitet drogs in i stugan först 1940, när Alma var 62 år. Strax före sin 80-årsdag flyttade Alma in till ålderdomshemmet i Tvååker, där hon till slut somnade in för gott. 1961 fick Spannarps hembygdsförening möjlighet att köpa in Karingens. Här har Almas hem bevarats i stort sett som det såg ut när hon lämnade det. Ett hem som minner om hur livet var för inte allt för länge sedan och om livets väv för en människa som Alma.